Visste du att Norden har en egen grundlag? Den 23 mars 1962 undertecknades Helsingforsavtalet, som fungerar som en grundlag för det officiella nordiska samarbetet. Då avtalet skrevs under i efterdyningarna av andra världskriget hade det som syfte att skapa trygghet, bevara demokrati och främja fred i Norden. Och därför är just den 23 mars utsedd till Nordens dag för att fira det äldsta regionala politiska samarbetet i världen. Men vad betyder egentligen det nordiska samarbetet för just dig som nordisk medborgare? Ganska mycket faktiskt. Du kan till exempel flytta till och arbeta i alla nordiska länder utan att ansöka om uppehålls- och arbetstillstånd. Du kan studera gratis och ta examen i de andra nordiska länderna. Om du bor i ett annat nordiskt land har du samma sociala förmåner som landets egna medborgare. Du kan också röra dig fritt i hela Norden. Och du kan till och med få hjälp av en annan nordisk ambassad utomlands. Och även om alla de nordiska länderna har sin egen kultur och särprägel, så har vi mycket gemensamt. Inte minst delar vi viktiga värderingar som demokrati, jämställdhet och tillit till varandra. Tillsammans är vi starkare. Så hurra för Norden, hurra för samarbete, hurra för Helsingforsavtalet och hurra för Nordens dag. Så då återstår bara frågan, hur ska du fira Nordens dag?